sitter alltså hemma hos Evert på Kungahällagatan. Det är ett gammalt namn på Kungälv. Kungahälla. Kungahälla. Så det kommer tillbaka nu och då här. Men det här är Kungahällagatan med O alltså. Och här har ju du egentligen varit hemma väldigt länge. Jag vet ju då att du är ju född i Stannum och vi ska ta lite om det snart. Men många reser ut i världen hit och dit. Men Kungälv har du varit trogen i ditt vuxna liv kan man säga. Ja, sedan 1949 då vi gifte oss. Ja. Och vi blev vaktmästarpar i missionshuset. Kyrkan heter det väl faktiskt då också redan. Ja, och jag visar upp en bok här nu, en av dina första böcker, En värld där rättfärdighet bor, en politikers postilla av Evert Svensson. Och anledningen att vi är här nu idag, det är ju då att vi dokumenterar en aktiv politiker, både kommunalpolitiker och rikspolitiker och nästan. Jag ska läsa lite grann här som det står på omslaget här om Evert Svensson. Inte alltid står väldigt mycket här, men jag ska ta. Född 1925, torparunge om ens det. Far dog när Evert var ett år. Mor sjukpensionär, 6-årig folkskola. Bonddräng i 5 år direkt efter skolan. Därefter folkhögskola i 3 årskurser. Och sen så skummar jag lite. Du får berätta om att det blev Socialinstitutet. Du hade helt andra tankar från början, vet jag. Sen så blev du ju då riksdagsledamot 1957. Det gick lite fort där, men det tar vi också sen. Och socialutskott och Europarådet står det här också. Och utrikesnämnden. Och FN-delegat och ordförande för broderskapsrörelsen mellan 1967 och 86. Och med mera. Ja, så det är ju då från att vara torparunge från början så är det ju en fantastisk karriär egentligen. Och jag ska också, innan du får börja själv och berätta mycket, så är det ju i den här boken där du beskriver väldigt mycket olika kapitel. Men det sista kapitlet var det som jag läste om det. Det var så att vi hade ju ett bygdespel vid Stora Lövsjön. Ja. Och dit kom du första året det var. Ja. Och du tog kontakt med mig. Ja. Och jag hade stor respekt för dig då. För då hade jag börjat ana att oj. Detta är den Evert Svensson som jag har hört mycket. Fantastisk människa och riksdagsman och allt vad det var. Och broderskaps, den internationella broderskapsrörelsen också. Och så. Men just så tänkte jag, man kanske kan fråga honom, inte den gången men sedan efteråt. Att han är ju uppfull här, precis här vid stranden av Lövsjön. Och om man kunde få göra en bygde, för det här bygdespelet, Lövsjöspelet som vi hade, det var ju enstaka händelser och lite allt möjligt utan någon story. Men att då vi kunde få göra, om vi fick lov att göra din historia eller egentligen din mammas historia. Jag tyckte det var fantastiskt. På en timme hade man med 3 akter, kan man säga. Men huvudakten var ju faktiskt om min mamma. Och jag betecknar ju det som ett äreminne över henne alltså. Ja. Och hennes kamp alltså. Ja. Men det var inte den första årgången? Det var det inte. Ja. Och då åkte jag dit och tänkte jag skulle lämna över någon blomma. Mm. Men så var det ju 2 stycken som stod för det här egentligen. Ja. Men då hade jag en bok med mig. Ja. Så jag kunde lämna 2 saker då. Ja. Men jag tyckte det var roligt att få... Och få tacka, för att jag kände ju då nästan varenda sten där alltså. Ja. Eftersom det var 13 år utav mitt liv alltså. Ja. Och så läste jag det här, ditt sista kapitel som är personligt. Vad formar en politiker? Och så träffades vi under vintern där, och för vi skrev ju då lite grann och hur kan man göra och får man lov att skriva så och så.
Och du godkände och sen blev du till och med skådespelare. Du tog på dig en annan roll, inte Evert-rollen. En biroll var det förstås, men jag tyckte den var rolig. För att det var ju en man som du kände till. Var med i historien i min barndom. Alltså. Ja. Honanders. Honanders, han gjorde alltså snusdoser av kohorn. Ja. Och den rollen gestaltade du med finess, tycker jag. Ja, det var inte dåligt. Ja, men Evert, om du då skulle berätta lite grann om det här. Du var torparunge och ensam. Din mamma Ida, din mor Ida, hon var ju ensamstående. Och hur du minns det här att de blev nästan tvångsförflyttade dit till den här lilla stugan. Det kan man nog säga. Ja. Så du kan väl berätta om hur det gick till och varför. Ja, jag vet ju inte så mycket om det. Vi har ju protokoll på det i hur fattigvårdsstyrelsen då beslöt det här alltså. Mm. Och mamma var ju änka och hon hade inga pengar och fattigvårdsstyrelsen måste då ta ansvar för henne helt enkelt. Och då, var skulle hon bo någonstans? Mm. Och då hittade de den här stugan där det bodde då ett gammalt par. Man kan nästan säga att de var färdiga för fattigården. Ja. Och då tänkte de det här, då får de flytta till fattigården så kan Ida och hennes pojk Evert bosätta sig där. Och det var ett förfärligt ruckel, det var det ju. Jag har inte något minne av det annat än det fanns en grund där som vi lekte, eller jag lekte på. Det var lite sågspån och så där, det var en torpargrund alltså, men huset var borta. Så morfar hade ju byggt ett nytt hus som vi då bodde i, ett litet 30 kvadratmeter eller något sånt där. Ja. Alltså, det var ju tänkt som hönshus ifrån början, men det blev ju det blev så pass bra som mamma kunde bo där helt enkelt. Ja. Och hönsen fick ett annat hus. Ja. Det var ju liksom det är ju badplatsen där man nu badar och det är ju en liten gräsmatta kan man säga, men där odlade Ida. Ja, vi hade ju då så att vi kunde få lite potatis och vi fick lite havre och jag tror till och med jag fick lite vete, men havre till hönsen alltså. Mm. Det där var inte så stort så att man kunde ha en ko där, men det var en lite, det var kanske ett halvt hundra. Ja. Ett fjärdedels hektar. Ja. Grannar hade, vi pratade om den där Honander som bodde på andra sidan viken kan man säga. Det här var ju alls inte skön och man kan ju säga att det var vackert. Ja, faktiskt. Det är vackert nu också. Ja. Mm. Och den här Honander och hans andra fru, Gustav, och de hade en pojk som hette Gustav. Mm. De bodde i en vik där i sjön. Och dit kunde man inte komma med häst och kärra. Nej. Utan på vintern när isen låg. Annars fick man gå alltså, och ro naturligtvis. Mm. Man rodde ju, man hade ju båt helt enkelt. Det var ju... Ja, det säger någonting om den svenska historien vid den tiden. Ja. Alltså människor... Man kan nästan tala om jordhunger. Ja. Som man skrev om i Amerika. Ja. Alltså det gällde att få någon gräsplätt där man kunde sätta sitt hus och ha några höns och så. Och den här Honanders, eller Augusta då, de hade ju en ko faktiskt som svalt sig genom våren innan det kom nytt alltså. Mm. Du hade ju en syster också, Maja, hon lever ju inte nu, men hon var din stora syster. Ja, hon var 2 år äldre. Mm, men hon fick inte komma med till... Nej, det skaffades ju ett fosterhem då. Mm. Ja, 5 kilometer bort alltså. Och vi hade ju bra kontakt med dem. Ja. Så det var ett bra fosterhem helt enkelt. Det var väl så att det bedömdes då att Ida kunde inte ha er båda. Nej. Och då... Fick hon behålla dig för du var liten, minst? Ja, hon hade nog om mig. Jag var nog ganska besvärlig. Ja, det var ju Lövsjön här. Det är ju då, hur långt sen? Ja, du fanns där och du lekte där.
Och mamma var ju pingstvän, ja, eller hur? Ja. Mm. Och de hjälpte henne en del? Ja, alltså det var ju en grupp i Gråbo. Det är ju då, ja, det är väl 5 kilometer. Mm. Ja, säkert. Och hon gick dit med mig i släptåg. Mm. Och ja, det var något slags hem för henne. Mm. Och jag har liksom sagt att de kupade händerna över henne. Ja. Alltså, hon hade en uppgift och hon hade då goda vänner omkring sig. Alltså. Ja. Sen så småningom så när hon blev gammal eller äldre så flyttade hon ju dit. Hon fick till pingstkyrkans lokal, var det inte så? Ja, det var ju... Andra våningen? Mm. Ja, just det. Hon bodde ju där. Köket var i första våningen och rummet var i andra våningen. Ja. Det var det ju. Ja, just. Skogshyddan hette det ju ett vackert namn. Och det hade ju varit, efter vad jag vet, en blåbandslokal en gång i tiden. Mm, just det. Och när jag växte upp så var ju det en familj som bodde där helt enkelt. En stor familj, jag tror de var 4 barn eller var jag väldigt trångt naturligtvis. De flyttade därifrån och så kom mamma dit faktiskt. Ja. Hon bodde ju på flera ställen innan hon kom dit. Men hon dog ju där alltså. Eller hon bodde där när hon dog. Ja. Nej, men det var viktigt. De hade omsorg, pingstvännen hade omsorg om varandra. Det tyckte jag faktiskt att det var så. Alltså. Mm. Hon, annars var ju hon, vad man nu med modernt språk säger, social. Hon hade gått och lätt att ta kontakt med människor. Ja, just det. Och det var många goda människor omkring henne. Ja. Både utanför denna pingstförsamling, grannar helt enkelt. Ja. Sen hade hon ju syskon. Ja, hon var väl barnkär har jag för mig. Min man sa det att hon var väldigt snäll och bakade kakor. Ja. Sen var det någon annan som sa också att det var ju, vi hade ju alltså det här som ett skådespel och det här med klädsel, för det här är ju alltså då början på 1900-talet eller den första 1925-1930 där va. Och nej, men hon tyckte om färger, hon ville ha rött och gult och grönt och hon blandade. Hon var inte någon, om vi pratar nu om, man har fördomar ibland kanske om frireligiösa, att det var huckle och mörkt och så, men det var inte hon. Nej, hon var glatt. Glada färger. Ja. Ja. Hon köpte ju tyg. Ja. Tyglappar, alltså billigt. Mm. Och hon sydde ihop det alltså. Ja. Täcken och sen köpte hon billigt säckar ifrån sockerbolaget. Jaha. Och det syddes då lakan utav det. Och hon sydde ett tält. Jaha. Hon sydde ett tält. Oj. Och vi satte upp det där i trädgården. och hon bodde, eller vi låg över där, hon och jag. Jag tycker det var fantastiskt. Ja, vad roligt. Väldigt roligt minne. Vad roligt minne. Ja, det är då jag är uppe i 10-årsåldern. Ja, för det är ju det att, det har du sagt någon gång att det är klart det var väl fattigt, men du upplevde inget armod, ingen svält eller någonting så, eller? Nej, jag kände ju inte att jag svälte, men jag var ju ganska mager och om armar och hals som föll in sig. Så att jag fick ju, alltså när jag gick till skolan så fick jag ju gå en liten omväg till Brittia som det heter, det var en gård där. Och jag fick mjölk hos dem. Ja. För att jag skulle klara mig så att säga. Du skulle orka ända fram. Ja, och pappa hade ju dött i lungsos då. Ja. Och det betydde ju att dispensären var på gång alltså. Så jag fick åka till koloni i Åsa på somrar. Det fick du. Ja, det var inga roliga upplevelser tyckte jag. Nej. Men du fick alltså kolonivistelse. Ja, de var ju från Alingsås, de där pojkarna, de flesta. Ja. Och jag var ju ute på landet och pratade konstigt. Så jag kan nog säga att de mobbade mig faktiskt. Ja. Men det var fin personal och
Men i skolan var det ju aldrig frågan om mobbning, utan det var det någon som mobbade så var det ju läraren. Ja. Nej, men det var ju Stannums skola som du fick gå till, och hur långt är det? 4-5 kilometer? Ja, det är väl en 4 kilometer. Ja, alltså. Ja. Och, men som sagt, det var ju, du hade väl inte sådana där, som sagt, fattiga eller man ska säga, men det var ju flera i små omständigheter. Ja, det var ju torpare som bodde där omkring med någon ko eller sådär. Det var en gård som var lite större och så. Ja. Men det var ju smått. Det var smått, ja. Fram i byn i Stannum så kanske det var lite mera besuttna bönder. Ja, det tyckte vi ju då, men det var ju små gårdar på 30 tunnland, alltså 15 hektar. Alltså. De hade 7-8 kor och sådär. Men det här brittiga som jag sedan blev dräng på slutet innan jag gick till folkhögskolan, de hade 12 kor. Oj. Så de var större alltså. Ja. Ja. Det var mer. Ja, ja. Ja, men du gick 6 år i folkskola som vi står här. Ja. Och sen så... i skolan. Hur var du i skolan? Där var du duktig? Var du något skolljus? Jag var ingen skolljus. Det var du inte? Nej, jag vet inte det där med skolan förstås. Nej. Han var ju duktig, när magistern Holmgren som han hette. Ja, det var Holmgren du hade. Ja, Einar Holmgren. Ja, då. Han var mycket noga. Mm. Men han tillhörde ju den tidens lärare som gärna gav lite stryk helt enkelt. Han tyckte bättre om flickorna, tror jag. Ja, det kan ju bero på att flickorna var duktiga på den tiden som de är också, nu. Ja, då också, höll jag på att säga. Eller också hade han flicktycke. Lite grann kanske, just det. Ja, men du gick i skolan, du uthärdade skolan i 6 år. Och det bara slår mig just nu att... Det är många politiker nu för tiden också. När jag i skolan var jag inte så duktig, säger de. Men ändå så går det bra för dem. Ja, nej, men det, vi tar inga sådana paralleller nu. Utan efter skolan så blev du bonddräng. Ja, just det. Direkt efter. Ja. Ja. Och det var liksom... Det var ju det som man skulle kunna få lite inkomster på. Jag måste ju ha inkomster. Jo, och det var ju efter 6 år i skolan så var det ju... Det fanns ju enkla arbeten, det är det som efterlyses nu då, va? Det kan man säga, vi drar lite paralleller till diskussionen. Ja, i gårdarna så fanns ju det alltid någonting som man kunde hjälpa till med. Ja, i alla fall för maten och så lite pengar och lite liten inkomst i alla fall. Och du bidrog då hemma med pengar, förstår jag. Ja, jag gjorde lite grann till mamma. Mm. Ja. Förlåt mig. Men jag tror att det var bra år faktiskt. Det är klart att det hade varit bättre om jag kunde gå till realskola och fortsatt utbildning på det sättet som man gör nu. Ja. Men man lärde ju sig. Ja, det var formare än politiker. Det har säkert format dig till hur det blev sedan. Men som sagt, jag har ju då läst att du var bonddräng och jag menar, hur gammal efter 6:an, hur gammal är man? 13 år? Ja, 13 år är man ju. Ja. Och hur många år var du bonddräng? Ja, jag var ju till jag gick till folkhögskolan, då var jag 18, så det är ju närmast fråga 5 år. Ja, alltså. Just det. Och hur kom det sig då att du skulle söka till folkhögskolan? Ja, det var ju så att jag var ju som sagt på mager och marmar och hals och tyckte ju det var för tungt. Ja. Och sedan så hade jag ju inga pengar. Jag kunde inte, jag kunde inte fortsätta. Nej. Tyckte det var för tungt och jag hade inga pengar. Nej. Och så. Och sen så tänkte jag det finaste det var nog att bli affärsbiträde. Mm. Just det. Ja. Vi hade en i missionsförsamlingen som var anställd hos Ada Andersson i Alingsås. Ja. Och han var så stilig i sin och jag tyckte det skulle det nog vara. Ja, rent och fint. Det skulle vara ett fint yrke. Jo, ifrån bonddräng med gödsel och allting. Ja, så jag sökte då
en handelskurs på Ljungskile folkhögskola, eller Västkustens ungdomsskola som det hette. Mm. Men jag ändrade mig relativt snabbt och ville bli socialarbetare då. Ja, du kom på det där. Ja. Och det är väl lite din bakgrund där då som du... det kan man nog säga, ett socialt... Du har börjat tänka på det här med rättvisa och sånt. Ja, det ligger naturligtvis där. Ja. Och sen så gick det ju ganska spikrakt här och snabbt, ja, kan man säga. Det är på något sätt ett exempel på hur demokratin fungerar. Mm. Jag gick med i Broderskap när jag vikarierade i Örebro. Mm. På 1 maj förstod du. Ja. Blev jag medlem. Ja. Ja. Och sen flyttade vi då till Kungälv och så gick vi med här i Broderskap. Och jag är ju anslutna till Arbetarkommun och jag blev sekreterare i Arbetarkommun rätt snabbt. Ja. Ja, och sen var det någon som ville att jag skulle ställa upp på riksdagslistan. Och det hade jag ju inte svårt för att tacka ja till. Nej. Men jag fick försäkringar om att det var ingen risk att jag skulle bli riksdagsledamot. Men det lurade de mig. Ja. Det var nog lite mer uträknat än jag förstod då, ja. och som jag har fått bevis för senare. Alltså. Ja. Så jag blev ju riksdagsledamot ganska tidigt, 31 och ett halvt år sedan. Ja, du var den yngsta just då. Det var Benjamin, ja. Ja. Mm. Ja. Och sen satt jag där jag satt. Ja. Men det är ju demokratin alltså. Som fungerar det här. Mm. Och det är därför jag säger att det är ingen klassresa. Nej, utan det är ett utslag för demokratin alltså. Mm. Jag hade ju lite boklig bakgrund, det hade jag ju genom socialistik. Ja, vi kan, just det med böcker, för att i skolan var det si och så tyckte du. Men du hade inga, och det var böckerna hemma, det fanns ju inga böcker. Nej. Det var Bibeln och... Ja, det var Evangelie Herod och så var det Bibel och så. Ja. Och sen hade farmor, hon hade Konsumentbladet. Ja. Hon var nämligen, det var Konsum alltså. Ja. Men, och där tittade jag i då och så där. Ja. Vi kanske ska nämna detta med, du har nämnt Broderskapsrörelsen och många vet ju vad det är för någonting, men det är alltså Socialdemokraternas kristna förening, eller hur ska man säga? Ja, förbund så heter förbund, det ju. Ja. Eller grupp heter det ju. Ja. Och att det heter grupp, det har en historia som man kanske inte bör fördjupa sig i, men det var ju den här Oxfordrörelsen som hade sina grupper. Så det blir inte förening, utan det blir en grupp alltså, som man kallar det sig. Lite mer anspråkslöst kan man säga. Men det är då just din mor Ida, hon var ju pingstvän och du hade liksom, hon förmedlade en barnatro till dig kan man säga. Ja, det kan man ju säga. Ja. Och sen så blev du inte pingstvän utan du gick med i missionsförbundet. Nej, både min syster och jag gick ju med i missionsförbundet. Mm. Det var nog mycket ungdomsarbetet som avgjorde alltså. Sen så har jag blivit trogen där. Ja, just det. Nej, men det är ju som... kompisarna drar ungdomarna. Ja, det kan bli slumpen många gånger. Det kan men man att säga, ja. Ja, men att det var i alla fall. Nej, men vi hade ju mycket roligt. Ja. Så. Ja. Ja. Så var det. Men där föddes ju ett socialt sinne. Mm. Jag vet inte hur långt vi är nu i vårt prat, men jag läste ju två författare som var... En som heter Stanley Jones, som var amerikansk missionär i Indien. Mm. Han talade mycket om den sociala frågan alltså, i Bibeln. Och så var det ju den här lille Kagawa bort i Japan som bildade ett socialistiskt parti och som arbetade inom fackföreningsrörelsen. Och han var kooperatör också i stor utsträckning. Och hans historia är ju mycket intressant. Han blev kristen genom att han, en missionär, han skulle lära sig engelska. Mm. Och då använde missionären Bibeln. Ja. Det är bra språkbehandling kan man säga.
Och så blev han kristen och så. Ja, han var ledare. Ja. Bodde i slummen ett tag och sa det. Ja, här hjälper vi enskilda människor och det kommer bara nya till. Vi måste ändra samhället, så. Ja, ja. Och jag är imponerad. Jag tog väldigt stor intryck av framförallt honom. Alltså. Ja. Det gjorde jag. Vi kan just det här. Jag vet att du var ju besökte oss i Gråbo förra våren. Ja. Och du var väl en skolkamrat som du pekade på som satt där. Just nu kommer jag ihåg hans namn. Men vi gick ju i skolan samtidigt, sa du. Och det här med engelska, det var ju inte något. Vad skulle vi med det till, torparungar och så? Nej. Men du var alltså tvungen att lära dig engelska. Ja. Och på vilket sätt du gjorde det kan du ju berätta. Ja, det är ju med munmetod. Ja. Learning by doing. Ja, learning by doing. Ja. Jag läser ju lite, jag kallar det för ABF-engelska och så lite grann. Mm. Engelska på 60 timmar heter det. Jaha. Tror jag. Ja. I alla fall så tog jag mig till England. Ja. Men då var jag redan gift och ja. Så att jag lämnade ju min familj för 3 månader. Så. Och sedan så... Men jag för mig just att du sa att det var nästan chockartat att komma dit. Du förstod ingenting. Det var verkligen chockartat. Och efter några månader så trodde jag ju att jag var helt obildbar. Ja. Helt obildbar. Mm. Men en månad, det var ju stora krav att jag skulle kunna lära mig det. Ja. Men jag har väl klarat mig. Du har klarat dig för att du har ju verkligen varit internationellt arbetande politiker. Ja. Hur kom du in på det? Man ska söka källor så är det ju, jag menar, Missionsförbundet och kyrkorna hade ju mycket missionärsverksamhet. Ja. Vi kunde ju lite grann om Kongo, ja. Till exempel. Ja. Det är ju rätt exotiskt. Ja. Och sen var det här med den här skolan som vi gick på i 3 månader i Birmingham, som heter Vårdbrok. Det var en kväkarskola. Och kväkarna har ju haft väldigt internationella både kontakter och... Ja, de har gjort mycket då. Mm. Socialt och kulturellt. Och så där, och så det växte fram alltså det här. Mm. Ja. Och så blev det ju så. På den vägen blev det så. På den vägen också. Blev det. Men då står man ju som riksdagsledamot. Jag menar, jag var ju vald utav Socialdemokraterna här i Bohuslän. Ja. Och det betyder ju att man fick... De väntar ju också, eller ja, man ska ju sköta sitt partidistrikt alltså. Mm. Och så det här internationella engagemanget tog ju också tid alltså. Ja. Men jag tyckte ju också att det var berikande. Mm. Och ja, utan alla andra jämförelser så var ju lite av Palme i detta. Mm. Och det var ju väldigt inspirerande att leva i närheten av honom. Mm. När han nu i övermorgon, är det 30 år sedan han dog, eller mördades. Ja, det är 30 år sedan just det. Det pratas ju mycket nu och sänds program om detta. Ja. 30 år efteråt och utredningen pågår och ja. Men du talade ofta med Palme, eller? Ja, alltså jag levde ju nära honom. Ja. Genom att Broderskap hade en plats i, eller ordföranden i Broderskap, liksom i Kvinnoförbundet och SSU, hade en plats i partistyrelsen och framförallt i dess VU. Ja. Och det betydde ju att jag träffade Palme varje vecka när vi var i, så att säga, i funktion alltså. Den platsen var din alltså, då säger du. En plats hade vi, säger du, men det var du som hade den platsen. Ja, det var jag som hade. Så att jag tror att jag kan en del om Palme faktiskt. Ja, ja. Du har ju också hans företrädare Tage Erlander. Mm. Har du också träffat en hel del? Han var ju ordförande då jag kom. Mm. Och jag kom 57 och han avgick ju 59, eller 69. Ja.
Så det var ju, det var ju 12 år då. Ja. Tage Erlander. Så det är ju fantastiskt, en otrolig förmån. Så jag har levat ihop med Erlander och Palme och Ingvar Carlsson. Ja. Ingvar Carlsson relativt kort tid och så, men Palme satt jag hela tiden. Ja. Han var partiordförande och statsminister från och till. Ja. Dina intryck av honom? Alltså han var ju, han inspirerade ju. Ja. Det var han ju. Han var ju en enorm talare och så. Men jag såg ju också hans vardag. Eller man kan säga politikens vardag. Han sa ju några tillfällen att främste motståndaren är verkligheten. Ja. Så alltså det var verkligheten som skulle förändras. Mm. Och verkligheten var svårast att ta tag i. Alltså. Mm. Mm. Om man ska genomföra någonting så finns det ju alltid motstånd. Mm. Både politiska motståndare, men också hur det ska, hur det ska göras. Ja, kompromisser. Och ja, och jag tänker uppbyggnaden till exempel utav ATP. Det är ju en social ingenjörskonst utav Guds nåde, kan man säga. När det konstruerades och så. Så. Men han var ju aktiv. Ja. Det kan man säga. Han tog nästan tag i varenda fråga som han fann var. Han tyckte han skulle gå in alltså. Ja. Kanske lite väl mycket. Ja. För att han hade ju ändå medarbetare. Mm. Andra statsråd och så. Men han var. Han levde ju så oerhört intensivt. Men han tog ju tid för familjen. Ja. De hade ju en överenskommelse, Lisbeth och han, att när han skulle bli vald då, att har vi semester så har vi semester. Mm. För att Erlander, han hade ju, och Aina, de, Tag och Aina, de var ju på Harpsund och gick på halvmaskin, kan man säga. Ja. Mm. Och så. Men Lisbeth sa det, nej, då ska vi ha semester. Mm. Och så gjorde han ju ett undantag. Ja. Arbetarkommun i Visby ringde upp honom och sa, kan du ändå inte komma? Det var så, det var Almedalen nu du pratade. Ja, så kom han på lastbilsflaket där och talade och så vidare. Och så blev det detta fantastiska Almedalen. Det hela. Så började det. Ja, så började. Just det, så började det. Ja. Han var ju på våra kongresser rätt mycket. Och då är det typiskt att han tog upp internationella frågor. Mm. Och det har sin ursprung i det att Erlander skulle komma till Gävle 65 var det väl. Mm. Vi hade kongress där. Och Palme och jag kom in samtidigt i riksdagen. Vi kände ju varandra väl. Mm. Men Erlander kunde inte komma. Utan han rekommenderade då Palme. Mm. Ja, det var ju några som knorrade. Mm. För han var ju ny och var lite uppkäftig och sådär. Men jag tyckte det var bra. Ja. Så träffade jag honom i andra kammarsalen och sa, du kommer till folk här som har hört tillräckligt om hur många telefoner vi har och hur många bilar vi har fått och sådär. Här är folk som är intresserade av idéerna. Mm. Så att det skulle vara bra om du lyfte det blicken lite grann utöver dessa saker. Och då kom ju det stora Vietnamtalet. Mm. Det blev ju berömt. Ja. Ja. Var det. Ja. Och sen talade han vid andra kongresser. Och det senaste, sista var väl 76, ja det var i alla fall i Skövde, då han talade om apartheid i Sydafrika. Mm. Och då ingick det i en serie av åtgärder som vi var involverade i, så det var, hängde inte i luften så att säga. Nej.
Men det var en sån underbar dag, det var solsken när vi började där på torget. Och sen gick månen upp när han slutade. Alltså. Ja, det var tider, det var tid som det tog. Ja. Du, nu har vi pratat om ledande socialdemokrater som du då har haft mycket kontakt med. Men så det här internationella, dels var det ju då att den här broderskapsrörelsen som var då, du blev ju, vad heter det? Du blev ordförande för den internationella broderskapsrörelsen också. Inte bara i Sverige, först i Sverige och sen där. Det var ju 83. Och sen just det här att du fick göra massa resor och träffa Arafat, jag slänger ut lite namn här nu bara, och honom och andra kända. Jo, Arafat, han stred ju för sitt folk och för dess frihet. Och man kan ju säga att de var hunsade. Han hade ett väldigt inflytande över den palestinska befolkningen. Han var ju en ledare för en befrielserörelse. Ja, alltså, jag ska ta det så här då, att alltså jag var ju intresserad av fredsfrågan, klart. Ja. Och då så har vi ju Nobels fredspris som utdelas i Oslo. Och jag samlade då namn till några, gjorde det nämligen flera gånger. Men först var ordförande för Afrikanska nationalkongressen, Albert Luthuli. Mm. Det är så tidigt som på 1960. Jag samlade en 30-tal namn då. Mm. Vi skickade upp det där och han fick Nobelpriset. Ja. Och sen var det Martin Luther King senare och Desmond Tutu och Alva Myrdal. Ja. Jag försökte med en som heter Kim Dae-jung i Sydkorea. Mm. Det misslyckades då, men han fick det sedan. Mm. Och så. Och att jag nämner det så det här, det beror på att det lyfte upp dem. Ja. Inte minst Desmond Tutu. Mm. Jag menar, han fick fredspriset och genast blev han ett namn. Ja. Och han kämpade ju för en bra sak, så att säga. Mm. Så det var. Och jag träffade ju honom en gång, alltså. Ja. Då, det var ju föran, eller det var föran han fått priset då. Ja, det låter jag vara osagt. Det var, men han var i Stockholm och vi var uppe hos Åke Zetterberg som då var kyrkoherde eller domprost där i Storkyrkoförsamlingen. Mm. Och vi var hemma hos honom några stycken. Mm. Och ja, han var där då. Mm. Så det var så där. Ja, och sen sammanträffande. Ja, och sen så reste du mycket. Ja, det blev ju så då att mera då de sista 20 åren kan man säga då. Jag var FN-delegat fyra gånger och sen hade jag den här Broderskap Internationalen och så där. Vi hade sammanträden då, kongresser och så. Vi var i Nicaragua 1986 och var på olika ställen, hade olika ämnen då som vi tog upp och så. Ja, just det, FN-delegat, det får vi poängtera lite grann också. Ja, det var ju generalförsamlingen, och den är ju på hösten. Ja. Och det var ju så då att vi var några stycken riksdagsledamöter som blev tagna att vara delegater. Så fick man gå i New York, så jag lärde mig New York ganska bra. Ja. Och FN-huset är klart. Och engelskan hade du med dig. Ja, just det. Du fick praktisera den mycket. Det fick man göra då. Ja, det trodde du inte när du var i England och hos kväkarna. Nej, att det skulle bli. Nej, det var ju intressant. Det var ju. Ja. Ja. Det hände ju mycket på det. Det hände ju mycket i FN, klart. Ja.
Sten Andersson heter han väl. Han var utrikesminister, ja. Ja, det var en annan. Han var med dig, eller var du? Det kanske han inte var. Jag bara för mig ibland att era namn nämndes samtidigt. Ja, alltså det var ju så att han var ju på de arenor som jag var. Han var socialminister och jag satt i socialutskottet. Och sen sysslade han med utrikesfrågor. Och på slutet, jag var ju med i utrikesnämnden i 10 år. Så jag arbetade ju med de internationella frågorna. Han blev utrikesminister. Och det var ju framförallt i Israel-Palestina-frågan som vi arbetades hårdast med. Ja. Men jag hade ju mycket kontakt med honom. Ja. Framförallt i den frågan. Mm. Så jag ringde honom dagen före han dog till exempel. Ja. Så där. Ja. Det var en handlingskraftig man. Mm. Jag tänkte på det du nämnde här förut för en stund sedan, att det är ingen klassresa du har gjort, utan du har liksom varit kvar där. Och jag vet, när du var hos oss i våras och berättade för det som vi har, hembygdsföreningen har bilder och berättarkvällar, och dit kommer väl sådär 40-tal människor varje gång. Ja. Och jag vet ju att det fanns ju bland publiken, så fanns det ju då gamla centerpartister och högermän eller moderater. Men liksom, ni hade en väldigt god ton er emellan, och just detta, du betonade flera gånger tror jag, att det är ingen klassresa, utan du är ju då vald, och hur du nu uttryckte det, och folket. Och, och jag vet att eftermälet då, efter det, efter den här kvällen, det var väldigt uppskattat, kan jag säga. Och just att han är en riktig socialdemokrat av den gamla stammen. Och han har just behållit det här förankringen bakåt och är en vanlig människa. Fast han då har gjort så mycket, eller varit med om så mycket. Så det tyckte jag var väldigt fint att höra. Och jag har sagt att inte ens generalsekreteraren i FN kan vara högfärdig. Nej, det kan hända, du har sagt. Ja. Jag säger det nu i alla fall. Jag hörde det. Vad är man att vara högfärdig över? Ja, säg det. Man har fått det mesta. Ja. Det kan jag säga, att man har försökt utnyttja det. Mm. Jag har ju tagit mina chanser, så att säga. Eller uppdrag. Känt det kanske som en plikt, eller liksom, inte plikt utan det tunga slaget, det tror jag inte, men att du får uppdrag och du säger ja. Ja, det är, jag har ju sagt nej också. Ja, det kan jag tänka. Man kan inte göra allt. Nej, man hinner inte. Det upplever man ju som riksdagsledamot väldigt, väldigt starkt. Alltså. Ja. Där finns ju ett bekymmer för varje riksdagsledamot som ska ut och tala. Mm. Då, sina partier och så. Och det kommer upp ständigt nya frågor. Mm. Och det är ju bara så. Man kan inte vara expert på allt. Nej. Och det kan ha sina bekymmer, tycker jag. Ja. Jag hade en upplevelse en gång då vi skulle ut och tala om skattefrågor en vinter och ett nytt skatteförslag och så vidare. Och sagt dumt nog så sa jag inte att det kan jag inte, så det får skicka någon annan. Men vi skulle ut allihopa. Mm. Alltså. Ja. Dessbättre var det en som var ordförande i taxeringsnämnden. Ja. Som kunde. Ja. Lite mer än jag. Ja. Alltså. Men ändå, alltså jag har ju famnat om lite, kan man nästan säga, lite för mycket. Men jag skojar och säger det, jag har haft två små ämnen. Ja. Nämligen de socialpolitik och utrikespolitik. Ja, det är brett. Och det räcker långt. Du har varit bred, kan man säga. Ja. Men det finns ju mycket kunskap omkring en. Mm, just det. Det gör det. Man kompletterar ju varandra och hjälper varandra, hoppas jag. Ja, och vi är som riksdagsledamot har man ju också tillgång till mycket. Alltså. Mm. Ja. Ja, jag vet inte om det är något du vill tillägga som
som... Nej, det, ja, det skulle ju vara tacksamhet. Du har haft ett rikt liv, ja, verkligen. Ja. Ja, alltså att ha förtroende, det är ju viktigt. Mm. Och, men tacksamhet, man har haft hälsa, man har haft människor omkring sig. Mm. Och som har, ja, var kamrater kan man säga. Ja. Framförallt i broderskapsrörelsen har ju varit härliga människor, ja, väldigt. Ja. Så man kan nästan, om man inte tycker man tar i, men det har varit människor utan karriär i blicken. Mm. Utan de har velat ställa upp för sina medmänniskor och göra en insats. Och så var framtidssyn. Mm. Det var det som jag märkte först när jag kom till den här gruppen i Örebro. Att det var människor som hade framtidstro. Mm. De var glada alltså. Mm. Och det ska vi göra alltså. Ja. Och detta var på 30. Detta är ju 40, då 40. Detta är ju då ska vi se. Ja. 47. Ja, just det. Ungefär då. Jo, men det är väl också så som man ser det. Men jag var ju ung på 50-talet och det var ju fortfarande en sån framtidstro. Det är väl det som man saknar nu kanske. Men då var det ju allting skulle bli bättre och man skulle ha mer miljö. Man säger att livet är, att politiken är mycket mer komplicerat. Ja, nu. Ja, det ligger väl en del i det. Men... skalar man ner frågorna så är de ju inte så väldigt komplicerade ändå. Alltså. Nej. Om man tar miljöfrågan, det finns vissa saker som man måste göra. Ja. Om man tar de sociala frågorna, fattigdom i världen, det är vissa saker som man måste göra. Mm. Det finns ju kunskap omkring en som man kan ta. Så jag menar att det som nu, ja, man kan säga så här. Vi har gjort mycket, men det mesta är ogjort. Ja. Och de två frågorna som är absolut viktigast att lösa, det är fattigdomen som fortfarande finns och det är miljöfrågan. Ja. Och om man nu ska lägga ut texten lite grann här så är det ju så att det är ju de rika nationerna som förstör miljön mest. Ja. Och om Kina blir lika utvecklat som Amerika. Hjälp. Ja, då är det, då kan man räkna med att miljöförstöringen blir större. Ja. Kan man då säga att det är Kinas fattiga eller det är Afrikas fattiga? Nej. Håller på mattan? Ja, just det. Alltså, då måste man lösa de frågorna. Man måste lösa fattigdomen utan att skada miljön. Mm. Eller förbättra miljön. Ja. Det är en otrolig utmaning. Det är att komma överens. Ja, det är en otrolig utmaning det här. Alltså. Mm. För de korsar varandra de här frågorna. Alltså. Mm. Så det mesta är ogjort. Det mesta är ogjort, ja. Ja. Heja ungdomen! Ja, heja ungdomen! Vi har allt. De har stora uppgifter framför sig. De har stora uppgifter, ja just det. Ja, Evert, nu... är vi snart färdiga med den här intervjun. Och en människa som jag vet betydde mycket för dig, det var ju din fru Märta. Om du skulle vilja säga något om henne. Märta och jag, vi gifte oss 1949. Märta var ju för mig ett väldigt stöd. Vi delade tro, vi var med i samma församling och vi hade samma politiska uppfattning. Så hon fick ta ett väldigt stort lass, kan man säga. Jag var mycket borta och hon var på det sättet också då mycket ensam. Men det var en härlig människa att leva tillsammans med. Hon dog en vacker höstdag i Sälenfjällen den 27 september. Jag hade just slutat riksdagen.
Och det säger någonting om att man ska inte ta ut någonting i förskott. Vi skulle alltså ha en större frihet, större möjligheter att vara tillsammans. Men så dog hon plötsligt och jag stod där ensam. Men jag hade ju min dotter, jag hade många kamrater och jag hade fortfarande uppgifter som tog min tid. Jag tror att vi avbryter här, Evert, och vi tackar så mycket, vi som har kommit hit och intervjuar dig och filmar dig. Och så får vi se hur resultatet blir en gång. Ja. Så att tack för detta. Tack för att du kom hit.